33 eller 41, 41, 32. Då räcker hon en 4 multiplicerar med x. Så är det 4 multiplicerar med x är lika med 22. Med vilket? Om vi dividerar det med 4. Dividerar med 4. Jag löser det bara då. Så har vi x när fritt. Så har vi 20. 20 är det 5. Och det är 2 kvar. Så har vi 25,5 ska det vara. X är 5,5. Så om vi svarar på de frågorna. Med vilket tal ska du dividera båda leden för att få x fritt? Det ska vara med 4. B. Vilken lösning har ekvationen? Det vill säga x är lika med 5,5.